precis använda strumpor. Vilken cykelväska ligger det i? Jag har alltså en packpåse som är gul. Där underkläderna, strumporna och kalsongerna. Som är rena. Som är rena. Sen finns det en liten, mindre gul. Och i den så finns det en sån här sipppåse. En mindre. En plastpåse med text. Där det står använda strumpor. Och då säger man efter en dagstur äter på restaurang. Och så sätter man på sig kalsonger under byxorna. Då känns det ju inte riktigt som man behöver anse att de är smutsiga. Nej, och man inte kan använda dem nästa dag. Va? Inte när man är på cykelresa. När man ska gå och äta. Va? Mm. Och då är det ju liksom inte så bra om jag lägger in dem i samma. Mm. För då kan det hända att man börjar mixa ihop det här. Och till slut så vet man ju ingenting. Då är det mycket enklare. Då har jag min gula lilla påsen. Och i den så finns det en plastpåse. Kanske har något där, Jocke. Hur lång tid tar det att fixa din packning? Jag har ju packlistor som rutor i Word. Va? Där motsvarar det ju liksom den där. Så det går väldigt snabbt. Så det är bara att följa den där. Så packar jag ihop den. Så jag skulle kunna tänka mig att det går från scratch. På ett par dagar. Från scratch till en komplett cykeltur på en månad skulle jag... Om saker inte är smutsiga och sånt där, så tror jag skulle klara det på under 2 timmar. Jag har redan gjort en film om hans pås här. Jag funderar på er. Den finns på internet. Det här. Vad heter den då? Pappas packning tror jag kan söka. Gjort det nästa. Tack för maten! Den var god! Den ger hela kraft och mod i vårt unga blod. För den var så god. Jag tycker att jag får ingen koll med tonen. Jo. Någonstans i Sverige. Hallå! Fint. Varsågod och sitt. Han får ju vara center. Vi måste skapa en ring runt far. Nej, det får du inte. Ja, är ni beredda nu då? Yes, klart. Ett fyrfalligt leve för far. Han leve. Hipp, hipp. Hurra! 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 För det var ju lögdom. Ja, må han leva. Ja, han säger inte nej där till för det var i vår ungdoms fagraste vår. Vi drack varandra till och vi sa högen två. Tack. Oj. Hörre. Nej. Kom här. Ja, jag tror att han åt nog rätt mycket kött, men jag tror att han fick i sig ett revben också. Jag har ju veterinärer här. Ja, det är så. Jag ska inte ens spela den. Jag flyg från Paris just för att lätta i här på något vis. Fria med miljoner. Nej, vart tog han vägen? Det var nu inte elakt, det var bara skämt. Och jag var bara 17 år. När ni rid hem sista gången Andersson och vår hästbaron från som bor på, var jag förtvivlad, jag grät i 14 dagar för att inte ni var kvar. Pappa, hon sa det ju till sina vän. Kommer väl bara få lite salt. Någonstans i Sverige. Taylor. And my father.
Något med liksom, något train och så. Pappa, kom du av dig där i texten lite? Jag vill hjälpa till dig, Kerstin. Ta oss mot till början. En del av dem kommer rituellt där. Viktigt är att titta efteråt. Du har en diamant i blicken. Du verkar medveten. Du verkar inte omedveten om du är en diamant. Skulle nästan kunna passa i den snabba cash-facken. En sån typ av låt. Vissa passar in på. Du är för väl anpassad och välkommen. Johan, ta något som förenar generationerna. Jag filmar ju här. Jag tänkte att jag kommer att göra ett bloggavsnitt med din filmning.